Heybuen. Já, ég voru 2005, júni, tíónde er vist í dag. Og hennar tíónde, júni, 2005. Va? Fyrsjöð? Henga bra, ok, hann sitter ni bra. Det är ungefär som att skulle lägga 2 kilo sardin än 1 kilo sardinbord. Men det är ganska bra för att allihopa är nästan rumstajt. Ikväll så ska vi musicera av det. Det blir ett litet äventyr från när och fjärran. Vi ska börja med Nelland. Ett riktigt nytt band, lokalt band. Inget dåligt sådant. De finns här i trakten. Förgrundsfigurerna är Roland Jonell här på gitarr. Sen kommer Linda Rönnholm. Okej, vi lägger igång då. Nelland, Roland. Det som är trogna förkärsarna kanske vet att jag var i bandet här 2 år i rad. Så också i år, men jag fick äran att framföra min egen musik den här gången. Jag har gjort en skiva som kommer att vara release här då, för er ikväll. Och jag tänkte börja med en låt bara på gitarren. Jag ska försöka det ganska fuktigt här och få se om jag fixar, men det man bär eller brista. En låt från Australien, så det blir en låt från Australien till Föse till Larsmo. Den heter Those Who Wait. Vi börjar med en låt som heter Joik.
suppose moment things turns like no other. Tell the stories, it takes time to understand. He will not change his tales, who's not only he can tell. Thousand years of fear and night, another day. Like teardrops on rainy breath, and never release every moment. He gives me strength to believe in everything and all. Steps above, wind is gently stroking my hand. Every sense of knowing in my body knows that it is here. Like teardrops on a rainy day, wonder release it all. He gives me strength to believe in everything and all stories from the dead. Yeah.
sista låten. Voices of Tomorrow.
Nelland, vad är det? Det är mitt band som jag satt ihop. Om du tänker på namnet Nelland så är det min efternamn och förnamn satt ihop från varsitt håll. Så då, just det, ja. Då fick vi Nelland. Och det är musik som jag har skrivit och producerat en skiva som kom ut i april. Och nu är vi här och spelar Nelland på Föjsjass. Hur skulle du beskriva din musik? No, det här är ju Föjsjass, men visst finns det jazzinfluenser i Nelland också, men kanske inte så starka, så att det ni fick höra ikväll kanske var lite en sida till av jazzen. Men visst finns det jazz, visst finns det mycket annat som folkmusik och pop finns där. Finns lite melodisk musik, svårt att sätta i någon fack. Blues. Blues faktiskt, ja. Och ni har givit ut en skiva. Ja. Kom i april och den heter Nelland. Den finns att köpa vid Fatsas musik i Jakobstad bland annat, för de som är intresserade av den. Berätta lite mer om den här skivan. Jag anar bakgrunden till den. Men bakgrunden är den att det var mitt slutarbete på Svenska yrkeshögskolan i Jakobstad. Så att det är en del av mitt slutarbete, men nu funkar det som mitt band. Så att jag tänker inte mer på det som ett skolprojekt inte. Och hur har det varit på Föjsjass ikväll, tycker du? Helt underbart, som det alltid är på Föjsjass. Underbar publik? Ja, absolut. Det är verkligen med på noterna här. Ja, jag ska se hur det känns om man ska vara igen ikväll. Sitter ni bra? Kaffe smakar gott och torska kan gå alltid. Dörde? Då ska vi dra igång. Det blir lite, som ni märkt, så har vi lite delat upp det här Föjsjass i år. Vi har Nelland, utmärkta Nelland förstås. Och det här, nu ska vi ta lite jassigare. Som ni märker så är egentligen är ju Nelland jag bakom samma gäng. Det är så duktigt så det spelar vad som helst. Så, Nisse, jag vill ha lite sving. Thank you.
Applådat Jenny Stubakan. Det var ljud. Roligt att se så här mycket folk här ikväll. Väldigt trevligt. Vi ska börja med en låt, bara jag får lite ego. Perfekt. Som heter There Will Never Be Another You. Alltså, det kommer aldrig att finnas en annan. Oj! Så här går det när man jobbar på teater för länge, man glömmer vad det är med mikrofonen. Ja, det kommer aldrig att finnas en annan som du. Vi börjar. Thank you.
avsluta med en svensk låt. Underbart är kort. Bara en enda ros på ett evigt klänge, så är livet trist vara länge. Men underbart är kort, alldeles för kort. Följer du ödets väg genom dunkla gränder, når dig solen i en glimt i sänder. Tid underbart är kort, alldeles för kort. Och var sommar är du finnar bara en lyck och klöver någonstans, och lika så en enda gång du finnar satisfied. Don't just sit there clinging to a memory.
Thank you.
varit på Fösias i många år? Ja, nu kanske tredje eller fjärde år jag var det här. Jag minns nog när du var liten kille och började här. Ja, ja, var många år. Vad tycker du om Fösias? Det är nog jättebra tillställning tycker jag. Bästa är nejden? Ja, en av de bästa i alla fall. Det är alltid bra stämning och mycket folk och publiken är med på noterna och alltid bra musiker att spela här och kul att vara här. Och du är på väg någon annanstans från trakterna, har jag förstått. Jag ska studera i Malmö nästa år. Så. Hur kommer det sig? Ja, jag söker dit jag slapp in. Så. Ni var nog riktigt många? Nej, det tog in en på mitt instrument. Men... Vad gör du sen efter det? Kommer till Fösias. Ja, det är bra förstås, men ännu sen mera? Nej, inte vill jag säga om det ännu. Vänta och se. Hur många år ska du vara i Malmö? Åtminstone tre. Så. Vad blir du när du blir stor? Musiker. Du är ju den. Nej, nej. Långt kvar. En till som vi har med oss på Fösias så är Jenny Storbacka, en SF-flicka. Vad tycker du om Fösias då? Jag måste ju använda fantastiskt också som ni har två andra här. Men jag tycker det är otroligt roligt att folk i nejden kommer att höra på lite jazz. Och att det är just en sån här lokal där man är nära publiken och det blir så här intim och bra känsla tycker jag. Vad är det för skillnad mellan att stå här och att stå på en scen och vara med i musikal? Det är stor skillnad, för här så är man sig själv, här väljer man varenda ton själv. Men på en teaterscen så är man spelar någon annan och musiken är förutbestämd, man sjunger efter noterna. Och skillnaden mellan att vara på Fösias och i Melodifestivalen? Ja, no. Det är för det första lite större tillställning och når ut i hela Finland. Men stämningen är ju på topp här. Absolut, jag har ingenting att klaga på. Stämningen har varit perfekt på båda ställen. Så det är bara på olika sätt. Vad har du för planer i framtiden? Ja, planer finns. Men innan det har blivit verklighet så kanske jag inte vill prata så mycket om det. Scen? Absolut. Musikal? Bland annat. Studier? Någon gång. Här i landet? Kanske. Hon är hemlighetsfull, Jenny. Ja, inte vet jag om vi vågar fråga henne något mer, men vi får väl se i framtiden vad som händer och sker. Återigen en lyckad tillställning. Ja visst, det här är jag. Det här är härligt. Det här är roligt. Man det här, ska vi säga, det här sista tiden så lever man med det här. Man har Fösias i tankarna hela tiden. Snurrar ihop varenda dag. Vem planerar programmet så att säga? Tja. Nu är ju undertecknad som liksom håller i tråda och planerar och diskutera vem som vi ska ha som artister och allt sånt. Att nu är ganska långt en enmansshow, men sen då vi har de här musikanterna på plats och då är ju deras musik som vi bygger upp till ett bra program som Jenny. Jag sa till Jenny att välj ut 10 låtar, du får sjunga vad du vill, precis vad du vill, och sen där ser vi hur det blir sen. Och så gjorde vi, idag vi öva klockan 12 idag så kom vi hit och drack lite kaffe och så började vi öva. Jenny öva sina låtar och sen sa jag, sätt nog dem i den ordningsföljd du vill sjunga dem. Ni övar första gången idag? Ja, inte behöver man öva det här så mycket. Se nu vilka musiker som här bakom. Det är proffs. Bästa som vi har i nejden, bästa på långt när. Inte behöver vi fanna långt efter det här. Det finns här. Det var fullt här idag? Ja. Överfullt? Ja, nu var det fullt. 20:30 så var det proppfullt redan. 150 personer. Det är kanske inte så mycket globalt sett, men mycket i Fagernäs. Och det var många utanför? Ja, tyvärr. Men alla kan ju inte finna på lotto heller. Så. Nej. Men jag tror inte att ni ska börja slå ut väggarna? Nej, det gör vi garanterat inte. Visst har man fundering och tankar och planer och drömmar. Det finns 3 stycken drömmar. En dröm att hålla så här litet och glatt och ganska enkelt och bra. Det här stora drömmen att man slår upp ett jättestor scen bakom mammas hus och på åkarna. Så tar man in 5 000 personer som har picknick alla på rias.
det blir nog aldrig verklighet. Men. Och sen är mitt emellan plan att man kanske bygger upp någonting i backen här med en ganska stor scen och kanske 500 personer. Jag vet inte. Men jag har diskuterat med folk, de här musikanterna och publik, och jag tror det här är vår form. Det här är Fösjas. I Fösi, in i Fösi. Max 150 personer, packa som silla. Det är rätt stämning här. Ja visst. Och det som är så roligt är att folk som kommer hit så att inte ser vi ju dem så ofta på de här andra jazztillställningarna. Vi är ju ett gäng som håller på med jazz inom in föreningen Jazzo till exempel. De här människorna, de här snälla folk som kommer hit och lyssnar på det här, så inte ser man dem på de här jazztillställningarna. Inte nog riktigt många av dem. Så att, jag tror det här är our mission. Att ha en sån här liten grej här. Jag berättade här när vi började intervjun att när ni hade första gången så tänkte jag att det där är ingenting för mig, för jag tycker inte om jazz. Följande år kom jag hit och så har jag varit varje år. Vad tror du det beror på? Nå, med musik så har man ju förutfattat meningar. Nu kanske jag säger att inte gillar jag heavy rock. Men om jag ska kanske få höra på, kanske jag skulle tycka om, kanske jag hittar någonting. Roligast är nog då någon kommer och säger att hej då Jonte, inte visste jag att jazz var så det är bra. De har gjort en mission. Ja, men inte jazz något svårt. Det är ju melodiskt och glad musik. Svänger så splittrar benen ibland. Ni gör inte så invecklat. Ni gör det ganska snyggt och fint och underbart. Ja, vi gör det så här. Ja, men det är så här. Så här är det ju. Vi behöver göra. Vi gör det bara på det här. Så det ska vara.